låg i min säng och det var dags att gå till jobbet. Men jag kunde inte ta mig för att gå dit. Det började bli förmiddag, lunchtid. Och jag kunde fortfarande inte hitta den mentala energin att ta mig till jobbet. Då sa min dåvarande partner att den kanske kunde fixa test åt mig. Alltså hormoner. Jag fick chansen att låta mitt liv fortsätta. Jag fick ork att ta mig till jobbet. Och jag började min masterutbildning i genus. Hela det här projektet är byggt på testosteron som jag har fått utanför den statligt sanktionerade könsbekräftade vårdens ramar. Jag heter Edvin Fondén och idag så ska jag berätta för er om min masteruppsats som jag skrev om transpersoners eller personer med transerfarenhets självmedicinering med hormoner. Jag kommer både att beröra vad det är som de här deltagarna i min studie faktiskt gjorde för någonting, varför de gjorde det, vad de stötte på för hinder, men också vad de såg för möjligheter med sin självmedicinering. Jag kommer också prata en del om könsbekräftande vården i stort, hur vi skulle kunna utforma den könsbekräftande vården och vilka ramar som staten sätter på oss för hur vi kan göra kön. Så det kommer bli både lite mer information om så här, men vad är självmedicinering, hur kan vi se på transidentiteter och kön, men också lite så här utopiskt tänkande kanske kring hur en könsbekräftande vård skulle kunna se ut som inte är baserad på liksom det cisnormativa systemet vi har idag, utan ett system där som kanske skulle kunna vara byggt på könsautonomi. Som sagt så började det här som en masteruppsats och jag läste min master i genus i kombination med socialantropologi. Och uppsatsen gjorde jag sista halvåret av min utbildning. Jag bestämde mig för att fokusera på självmedicinering för att jag tyckte det var väldigt spännande överhuvudtaget under tiden för min utbildning att kolla på hur det här med statens reglering av kön sker genom vården. Och särskilt då kanske så här lagarna kring vården eller olika riktlinjer man har då. Så det var ett ämne jag var väldigt intresserad av. Men också för att jag själv hade erfarenhet av självmedicinering och jag tror väldigt mycket på communitybaserad forskning eller forskning där man delar vissa liksom egenskaper eller erfarenheter med de som så att säga studeras. Jag tror också mycket på att studera sig själv. Så när jag gjorde den här studien så har jag även inkluderat självbiografiska moment, lite liknande det som ni hörde i början. Men framförallt så är uppsatsen baserad på gruppsamtal med 12 personer. Jag har även haft enskilda samtal. Dessutom har jag gått igenom den forskning som finns på området och analyserat det här materialet då utifrån ett både transfeministiskt och postmodernt perspektiv. Jag vill också nämna innan jag kommer in med på ämnet att under tiden för arbetet så har jag även suttit som ordförande för Transammans, förbundet för transpersoner och närstående. Och uppsatsen har egentligen inget att göra med Transammans, men väldigt mycket av den liksom förkunskap jag hade och de tidigare erfarenheter jag hade från området och kanske en del också kontaktnätverk
kommer utifrån att jag också varit engagerad som transaktivist och inte bara så att säga som forskare eller student. En annan aspekt till varför jag ville ta upp självmedicinering handlade om den enorma tystnad som jag upplevde fanns kring området. Och det här var något jag hade upplevt själv, men jag tror det blev extra tydligt för mig när många av mina deltagare kommenterade på det här. Det var många som hörde av sig till mig som sa att de aldrig hade pratat med någon om självmedicinering. Aldrig liksom med en livslevande person. Utan men de hade fått lite kontakt via olika former av kanske nätbaserade forum. Men de var så taggade på att få prata om det här. Och det var ju givetvis väldigt bra förutsättningar för mig för min studie. Men det väckte mycket nyfikenhet. Varför pratar vi inte om det här egentligen? Så jag frågade lite mer kring den här liksom tystnaden som deltagarna upplevde. Och då berättade de att men när de hade försökt ta upp frågan så hade de bemötts av kommentarer kring att det här var något väldigt farligt. Och just eftersom att det var så farligt så skulle vi inte prata om det. I vissa Facebookgrupper så hade personer då liksom skrivit kommentarer eller man hade kommenterat på att men om du pratar om det här så blir det på något sätt så kan det bli mer utbrett och då kan det vara fler personer som tar de här riskerna då som förknippas med självmedicinering. Och det sätter ju också krav på min etik både som liksom forskare men också nu som föreläsare. Nu pratar jag ju om det här uppenbarligen och kommer prata om det här i 40 minuter idag. Så varför gör jag det? Jo, men jag tror att det är ansvarsfullt att prata om självmedicinering. Jag tror att det är viktigt för oss att bryta den tystnad som finns och den stigmatiseringen som finns kring transpersoners självmedicinering med hormoner. För som ni kommer få höra senare så är det inte så mycket utav ett fritt val att självmedicinera, utan det är snarare något man gör för att det inte finns några andra alternativ och för att statens ramverk är alldeles för snäva när det kommer till vem som kan få rätt att ha tillgång till den officiella vården och inte. Jag tror också rent på ett mer politiskt plan att vi kan komma långt mycket mer framåt i vår analys av den könsbekräftande vården och vilken typ av könsbekräftande vård vi vill kanske se i framtiden ifall vi utgår från den här typen av mer radikala praktiker snarare än om vi utgår från vad någon transexkluderande feminist har skrivit på sociala medier och på något sätt liksom utgår från det när vi diskuterar och försöker skapa en samhällsanalys. Och om det är någon som tänker så här, okej, men är det inte farligt då att självmedicinera? Så jo, det kan definitivt vara farligt. Det är inte... Jag skulle aldrig liksom rekommendera självmedicinering. Jag tror att de absolut flesta från den här studien hade egentligen velat ha hjälp och stöd från människor som har ägnat stora delar av sitt liv att kanske utbilda sig och kunna liksom förstå hur hormoner fungerar. Men om inte det alternativet finns så är frågan vart man ska vända sig. Så jag tror att det är viktigt att vi också pratar om riskerna med att inte självmedicinera. Och jag vill läsa upp ett citat från en av deltagarna för att visa lite en syn på just det här med riskerna. Och då säger en deltagare att riskerna är överdrivna för att hålla oss under kontroll. Så vi följer det som utredningen säger och anpassar oss till deras ramar, på deras villkor. Så, nu när jag har gått igenom lite varför vi egentligen pratar om det här överhuvudtaget så vill jag ta upp frågan kring, men vad är hormoner? Varför börjar man med hormoner? Jo,
Hormoner i det här fallet, det finns jättemycket hormoner, de är överallt. Men de hormoner jag pratar om idag är det som kallas för könshormoner. Det vill säga framförallt testosteron och östrogen. Det finns även stopphormoner, men det har jag inte fokuserat på särskilt. Det är ingen av mina deltagare som främst har använt det. Och när man använder de här hormonerna då, och så brukar det kallas för hormone replacement therapy. Eller på svenska brukar vi bara säga hormonbehandling. Och en hormonbehandling då gör att gör ganska mycket med kroppen. Och jag skulle rekommendera att läsa på transformering.se ifall man är intresserad av att se mer liksom, vad kan det för effekter med olika hormoner. Men jag kommer fokusera främst på hur man så att säga förstod det här, alltså hur tänkte man på hormoner. Och då fanns det liksom lite olika modeller som jag har kategoriserat in deltagarnas svar i. Ett av dem var att se hormonerna eller hormonbehandlingen som en typ av medicin mot hormonella besvär. Och utgå då från att så här, men jag är det könet som jag identifierar mig som. Men mitt liksom, hormonsystem fungerar inte korrekt enligt det kön som jag har. Så en deltagare sa då: så för mig känns det som att min kropp har producerat för mycket testosteron och för lite östrogen. Så därför behöver jag en hormonbehandling. Precis som vilken cis-kvinna som helst som behöver mediciner under klimakteriet liksom. Och jag tänker också på det här utifrån att i det vårdsystemet vi har idag så är det egentligen väldigt många personer som tar hormonbehandlingar på olika sätt. Jag skulle vilja berätta om en vän till mig som plötsligt fick testosteron erbjudet till sig. Och min vän är registrerad som man vid födseln och har det juridiska könet man och har även då en egen testosteronproduktion, vilket de absolut flesta har. Men hans testosteronproduktion räckte inte upp till det som ansågs vara så att säga en normal produktion för en cis-man. Men han kände egentligen inte så några problem kring det, utan läkaren var mest att säga: ja, om du vill så kan du få lite testosteron. Och jag tycker det här är ganska intressant, för själv har jag behövt kämpa i, vad är det, kanske 3 år nu, och jag har fortfarande inte fått tillgång till testosteron. Men jag har då inte heller blivit tillskriven könet man vid födseln. Så det jag vill peka på med det exemplet är att utifrån vilket juridiskt kön vi har blivit tilldelade så kategoriseras vi annorlunda inom sjukvården. Och då kan man få tillgång till olika saker olika svårt, eller med liksom olika mycket ansträngning. Och om det då så att säga passar in i mallen för hur en cis-man eller cis-kvinna ska vara, då blir det ganska lätt. Men om det inte passar in i den mallen så blir det väldigt svårt. Men jag tyckte det var så intressant att liksom försöka egentligen likställa sig själv med en cis-person istället för att se transpersoner liksom som ett specialfall. Sen var det andra deltagare som pratade om sin hormonbehandling som en sorts antidepressiva. Att de kände att det kunde reducera ångest. Så till exempel om man har mycket könsdysfori så kan det förbättras mycket genom att ta hormoner. En tredje grupp använde sig av hormonbehandling som ett sätt för att samhället skulle kunna förstå dem bättre. Så att man exempelvis blev utsatt för mindre transfobi. Men till exempel, en transkvinna berättade att hon väldigt många gånger blev ifrågasatt att hennes kön ifrågasattes.
att människor sa, nej men va? Men du är ju ingen kvinna, det kan vi ju se. Men genom hormonbehandling så kan vissa av de här kroppsliga, vad man kallar för könskaraktäristiska, förändras och därmed göra att människor tar den på allvar på ett annat sätt. Utifrån då en cis-normens sätt att se på kön. Som gärna betonar hur kroppen ser ut. Ett fjärde sätt att använda hormoner på som fanns bland mina deltagare, det handlade om att experimentera. Eller någon form av aktivism där man hade en annan syn än vad som är dominant i samhället idag på vad kön är och borde vara. Att man ville verka för en kroppslig autonomi och för könsautonomi. Det vill säga att jag ska kunna bestämma själv över kropp och kön. Det var lite om varför man använder hormoner överhuvudtaget. Men nu ska jag komma in lite mer på varför just självmedicinering. Varför man inte bara tog tillvara på det här offentliga, officiella vårdsystemet som vi har. Och för de absolut flesta så handlade det om att de inte kunde få vård i tid. De upplevde behovet av hormoner som så pass akut att de kände inte att det var möjlighet att vänta på en medicinsk assistans. Det är ju så att den svenska könsbekräftande vården är byggt på något som kallas för gatekeeping. Och det betyder att du måste ha en diagnos för att du ska ha möjlighet till att få könsbekräftande behandlingar. Där då till exempel hormoner ingår. Och för de grupper som har blivit marginaliserade både tidigare men kanske ännu mer nu med de debatterna eller snarare kanske attackerna som har varit i media kring den könsbekräftande vården, så har det gjort det ännu svårare för till exempel den som har en autismdiagnos. Också för unga personer så har det varit tidigare men kanske blivit ännu mer nu, eller vi vet att det blir ännu mer så nu, att unga personer så dras det ut på det ännu mer. Så lite beroende på vem du är men också beroende på vart du befinner dig i Sverige så tar det olika lång tid att få tillgång till könsbekräftande vård, men det är ingen som kan få tillgång till det på kort tid, utan det tar lång tid. Så det var liksom det främsta skälet för de absolut flesta i min studie, och det var nog helt talat också min egen anledning till att jag började självmedicinera. Men den andra anledningen, och som också kanske delvis växte fram hos många deltagare efter att de hade börjat självmedicinera, det handlar om att man helt enkelt inte håller med om hur den könsbekräftande vården är uppbyggd. Och att man helt enkelt inte gick med på att utsättas för de liksom intima frågeställningar och undersökningar som man behöver göra för att ta del av den könsbekräftande vården. Du måste ju också acceptera att att vara trans är en medicinsk diagnos. Det är en sjukdom inom det officiella systemet. Och om du inte går med på det, så att säga, om du inte spelar med enligt de riktlinjerna, då blir det omöjligt också att få diagnosen som sen tillgängliggör vården. Om man inte har en diagnos då, för att man inte av någon anledning inte har haft möjlighet att ta sig igenom det officiella systemet, så är det också olagligt genom olika riktlinjer och lagar att ta del av en hormonbehandling. Det är nämligen så att både testosteron, de preparaten, och östrogen är receptbelagda preparat. Och det är olagligt att sälja receptbelagda preparat om personen då inte har ett recept, det vill säga. Och det här tvingar ju då ut människor på den svarta marknaden. Och det kan se olika ut, det kommer jag komma in på lite mer senare. Men det gör ju i vilket fall att du inte har tillgång till den typen av kontrollfunktioner
som staten tillhandahåller i vanliga fall när du går till apoteket till exempel. Allt det här gör ju helt enkelt att du blir exkluderad från välfärdssystemet om du inte lever upp till kraven som ställs för att kunna få en diagnos och få tillgång till den officiella vården. Och jag skulle vilja läsa upp ett citat från en av deltagarna som ändrade sin syn på samhället ganska mycket i och med att den förstod hur den könsbekräftande vården såg ut. Och dessutom, en typ rolig sak för mig personligen är att om du läser Foucault eller Agamben eller sådana, så målar de upp en väldigt mörk bild av verkligheten och man kan känna lite så här att så här funkar det väl inte riktigt. Ända tills du själv befinner dig i de mörka gränderna av det moderna samhället och du inser att ja, det fungerar faktiskt så. Jag tror det är så. Till exempel, jag finns här. Jag är inte dum. Jag är väldigt stolt över min självständighet. Men så möter jag den här personen som plötsligt har rätt att bestämma om jag får leva eller dö. Det är hemskt. I det här citatet så berättar deltagaren om sin relation med staten eller välfärdsstaten och om sin samhällsanalys överhuvudtaget och hur den förändras när den har hamnat i den här situationen. Plötsligt så är den inte en del av majoritetssamhället eller det dominanta samhället, utan den har intagit en position som transperson och som en person som är i behov av hormonbehandling. Och gatekeeping-modellen skapar ju här en villkorad välfärd utifrån cisnormens ramar kring hur vi har satt upp samhället. Jag kan ju också nämna att Foucault och Agamben som nämns, det är två väldigt så att säga kritiska filosofer som har skrivit mycket om just hur vården och statens kontroll över liv och död. Du måste helt enkelt göra kön på ett visst sätt för att passa in i modellen som välfärdssamhället presenterar. Men varken jag eller deltagarna i studien förmådde att anpassa oss till det här. Vi kunde inte göra att vårt behov av hormonbehandling blev mer, kunde vänta. Vi kunde inte vänta. Vi hade ett akut behov och vi passade därför inte in i den här utredningsmodellen som är utdragen. Och vissa av oss var helt enkelt inte trans på rätt sätt. Så då kunde inte de få en diagnos, även hur lång tid de än skulle gett det. Medan andra, de vägrade redan från början när de fick höra om hur den könsbekräftande vården fungerade. Vi hade alla liksom en föreställning om det här skyddsnätet som skulle finnas i en välfärdsstat. Men insåg att det här skyddsnätet, det gäller inte för alla. Istället så tvingade in människor i ett visst sätt att göra kön på. Sammantaget så gjorde det här att vi behövde hitta vägar utanför ramarna. Vi behövde så att säga bli våra egna läkare. Våra egna apotekare eller farmaceuter och våra egna endokrinologer. Och även om jag vet att det liksom är testosteron jag ska ha så är det ganska svårt. För att jag vet inte vad alla preparat heter. Det finns en uppsjö av olika sorters testosteron och alla har lite olika sammansättningar. Någon innehåller typ miljögifter, en annan har lite större risk för att man ska få kliande utslag på magen. Medan det kan finnas andra saker som kanske inte ens har den önskade effekten. En deltagare berättade att hon till och med hade testat torkade äggledare från kor. Och det berättade hon att det var det äckligaste hon hade testat. För att hon var alltså så desperat efter en effekt och så vet man inte och så testar man och sen ska man ju hitta det här också. Så det räcker ju inte med att veta vad man vill ha. Man måste hitta någonstans där man kan köpa det och sen så behöver det vara ett pris som man har råd med. Och på ett vanligt apotek så är kostnaden ganska förutsägbar.
de byter inte priser så radikalt. Och dessutom så finns det ett högkostnadsskydd som gör att du inte behöver lägga ut mer än 2350 kronor per år. Men om du själv medicinerar så kan kostnaderna variera extremt mycket. Och dessutom blir väldigt mycket högre än de här 2350 kronorna. Deltagarna berättade om att det kunde kosta så lite som ungefär 20 kronor per månad. Eller att man till och med kunde få det gratis om man hade någon kompis eller så. Men det fanns andra som berättade att det kunde kosta upp till 1000 kronor per månad. Så det varierar jättemycket och det kan säkert finnas de som har fått tag på till högre priser än så. Och det fanns också många som inte fick tag på alls. Men poängen här är ju egentligen att visa att så här, men det kan kosta vad som helst i stort sett. Till skillnad från om du får det via apoteket. En person berättade att men jag visste inte tidigare att det inte finns några hormoner att få tag på i december. Och när den berättade det så var jag så här, finns det inte att få tag på i december? För det visste inte jag. Av någon slump hade jag bara aldrig försökt få tag på hormoner i december just. Jag vet inte om det här är universellt eller om det gäller just där den får tag på hormoner. Men det här är också en grej att så här, men det finns alltid en rädsla för att så här, men hur ska jag få tag på mina hormoner nästa gång? Det kan ju också hända att hormoner blir beslagtagna i tullen om man har beställt utomlands ifrån. Det här hade aldrig hänt för någon av deltagarna, inte för mig heller. Men det var också liksom en rädsla som många hade. Inom den officiella vården så följs en hormonbehandling upp med bland annat blodtester. Eller blodprov kanske det heter. Men när du självmedicinerar så är det ju på egen hand. Vissa försökte få tillgång till blodprov via den officiella vården. Till exempel genom sin vårdcentral. Och det ska funka. Det finns i flera med riktlinjer och så säger att man ska kunna göra så. Men det var lättare sagt än gjort. Det var många som blev nekade. Och även om man fick ta blodprovet så visste kanske inte vårdpersonalen hur de skulle tolka det här testet. Eftersom att de inte hade den här specialistutbildningen kring endokrinologi, det vill säga läran om hormoner. Så det var många deltagare som betalade dyra pengar för att göra privata tester. Men oavsett så var de fortfarande tvungna att liksom tolka testerna och analysera dem själva. Så det krävde väldigt mycket jobb och det krävdes att man skaffar sin egen kunskap, vilket ju också kan leda till att det inte blir helt rätt alltid när man sitter hemma på sin kammare och med största sannolikhet inte alls har haft så lång tid som en specialistutbildad läkare att kunna förstå sig på hur ett resultat från ett blodprov ska tolkas. Det är inte lätt helt enkelt. Så det är ytterligare en effekt som det här alltså som självmedicinering får om vi jämför med att gå den officiella vägen, att du har inte möjlighet att följa upp din hälsa när du självmedicinerar på samma sätt som du då får en uppföljning av en endokrinolog ifall du går den officiella vägen. Generellt sett var folk inte direkt rädda för att så att säga åka fast. Olagligheten var, alltså att det var olagligt blev ett problem på grund av alla de här så att säga praktiska hindren eller på det sättet som det blev hälsorisker på grund av att det var olagligt. Men det var inte själva olagligheten i sig, för att absolut flesta av deltagarna tyckte inte att de gjorde något fel, utan de gjorde det här för att de var tvungna att göra det. Eller för att de helt enkelt ansåg att det inte fanns någon legitimitet i det som staten hade beslutat. Men vi kan ju se här att det blir mycket säkrare om du gör det den officiella vägen. Och på så sätt så skapas det också en hierarki där de som har möjlighet att tillgå den officiella könsbekräftande vården får privilegier, får en större kroppslig säkerhet, men också liksom mental, för de slipper så himla mycket stress. Och om man jämför det då med oss som inte kunde göra kön
på ett sätt som förväntades av den könsbekräftande vården och det systemet, det samhället vi lever i idag. Så hamnade ju vi i en väldigt prekär situation där vi utsattes för väldigt mycket otrygghet, både när det gällde våra kroppar men också i form av stress. Jag vill nu komma in på hur personer faktiskt organiserade sig kring sin självmedicinering. Jag pratade tidigare om att det råder en väldigt stor tystnad kring självmedicinering överhuvudtaget. Och när man pratar om det så blir man oftast förmanad kring att men det här är farligt. Det finns väldigt mycket risker. Liksom. Men så finns det också små kluster av information och erfarenhetsutbyte. Och mycket av det här sker online. Inom de här, jag kommer kalla det nu för DIY communities. På engelska så brukar man säga DIY HRT. Så alltså gör det själv hormonbehandling kan man väl kanske översätta det till. Men inom de här grupperna då som jag kallar för DIY communities så hade man liksom en väldigt annan logik som man byggde sin gemenskap på. Om vi då jämför med den statliga könsbekräftande vården. Så inom den här typen av gemenskap så konstruerades kön utifrån den egna individens riktlinjer. Det fanns ingen hierarkisk relation där den som ville ha hormoner blev beroende av medicinska professionen. DIY communities betonade istället autonomi, så möjligheten att kunna definiera sina egna behov. Inom den könsbekräftande vården, inom den officiella könsbekräftande vården så får läkarna betalt för att ge hjälp. Medan DIY communities de är uppbyggda på ett gemensamt eller ömsesidigt utbyte. Men också på solidaritet och en vilja att upprätthålla det systemet som man har varit med och byggt och som man kanske själv också har fått hjälp av. Staten som liksom legitimerar läkarna, de kräver också en väldigt lång utbildning som man måste klara av. Och dessutom så måste man följa alla de regler och riktlinjer som staten och regioner och så vidare sätter upp för att man ska få kvar sin läkarlegitimation, som ju då är nödvändig för att få kalla sig läkare i Sverige idag. Men inom DIY communities så kunde vem som helst bli expert. På det här sättet, inom de här DIY communities så byggs ett nytt skyddsnät upp. Men det blir ett skyddsnät som bygger, som jag nu har pekat ut, på väldigt annan logik än det som staten har byggt upp inom den officiella könsbekräftande vården. Jag vill ge ett exempel på hur det här kunde fungera. När en deltagare plötsligt stod utan hormoner så var det en person då från ett DIY-community, från en internetbaserad grupp, som erbjöd sig att helt gratis skicka lite av sina egna hormoner, dela med sig, skicka till den här deltagaren. De hade aldrig träffats förut, inte ens chattat. Så det här var väldigt rörande för deltagaren och skapade också en känsla av att liksom tillhöra en gemenskap eller en grupp. Deltagarna berättade också om att de gärna ville vara en del av ett DIY-community som ett sätt att hjälpa andra som har varit i liknande situationer som de själva. Till exempel var det en person som helt enkelt gav bort testosteron som den hade köpt för att på så sätt kunna ge möjligheten till andra att självmedicinera. Den erbjöd även personer som inte så att säga sökte efter självmedicinering men som kanske var lite nyfikna. Och den menade att liksom, den ville ställa frågan till folk så att fler skulle få möjligheten att börja på hormoner utan att för den saken skulle ha en medicinsk koppling till den könsbekräftande vården. Och genom den här typen av utbyten så skapades det väldigt starka band mellan dem som självmedicinerar. Det var till och med deltagare i studien som berättade om hur romantiska relationer hade formats.
på grund av att man först hade träffats genom sitt kunskapssökande kring självmedicinering. Så det här var för många en väldigt liksom, positiv gemenskap. Men det är också viktigt att peka ut att det givetvis inte alls har samma förutsättningar som den offentliga könsbekräftande vården. Bland annat då så tilldelas den inga pengar. Det var i stort sett det rör sig väldigt lite resurser inom de här communities. Och givetvis så hade de inte heller haft möjlighet att få till exempel statliga bidrag eftersom att de bygger ju på en olaglig aktivitet. Och dessutom så är det många andra lagar de bryter då genom att dela med sig av information som faktiskt då är monopoliserad av läkarväsendet eller medicinska professioner. Så det finns definitivt en funktion i DIY-community som liknar välfärdens skyddsnät. Men det är samtidigt många delar av det här där vi kan se att det inte helt liksom fyller samma trygghetsfunktion som det statliga skyddsnätet. En annan sak som självmedicinering möjliggjorde för de som höll på med det var att inte vara helt säker. När du kommer inom den offentliga könsbekräftande vården så måste du veta mer eller mindre vad du vill. Åtminstone när du får diagnosen. Du får ingen diagnos om de inte litar på att du faktiskt upplever det som diagnoskriterierna föreskriver. Men det var många som faktiskt inte riktigt visste om hormoner var rätt väg för dem. De kanske visste att de mådde fett dåligt, men hur skulle man veta om det var hormoner just som var rätt väg? Det var flera som lyfte att de trodde att det inte går att veta. Och istället så valde de att börja testa hormoner. Snarare än att liksom planera in en hel hormonbehandling så var det helt enkelt något man började med och något man gick på magkänsla för att se hur det kändes. Så man kunde ta hormoner under en kortare tid innan man fattade ett mer långsiktigt beslut. Andra valde att ta hormoner ibland när det liksom kändes rätt och inte vid andra tillfällen. Och det här hade då varit omöjligt inom den etablerade vården där allt måste vetas på förhand. Så på så sätt så tog de också en större kontroll över den egna kroppen och tillät sig själva att göra vissa experiment. Medan den etablerade vården är baserad på det som kallas för vetenskap och beprövad erfarenhet. Det vill säga det måste liksom finnas dokumentation kring att saker fungerade. Och det här frångicks då genom självmedicineringen. Det har snart gått 3 år sedan som jag fick frågan om att börja med självmedicinera. Tack vare min självmedicinering har jag kunnat ta en masterexamen i genus. Jag har hållit presentationer kring min forskning på flera akademiska konferenser. Jag har blivit vald och hunnit avgå som ordförande för Transammans. Jag har blivit kär. Jag har blivit dumpad. Jag har sprungit ett halvt Göteborgsvarv. Jag har flyttat åtminstone 3 gånger. Men jag har fortfarande inte hunnit få testosteron från den officiella könsbekräftande vården. Jag är glad att jag började med testo istället för att vänta. Men jag har också tvingats att utsätta min kropp för risker som hade kunnat undvikas. För att skydda min kropp så har jag varit tvungen att gå igenom en könsutredning. För jag tror inte det är hållbart för mig att fortsätta självmedicinera och inte få tillgång till den vården som jag behöver. Men den här könsutredningen strider mot allt jag tror på. För även om självmedicinering och de sociala strukturer som byggs upp omkring den utgör ett motstånd mot cis-normens orimliga krav, så är det också ett motstånd som är byggt på våra bräckliga kroppar. Och jag vill också ta del av en offentligt finansierad vård.
Tack för att ni lyssnade. Ni är väldigt välkomna att delta i samtalet som vi ska ha här efteråt. Och ni får också gärna höra av er med frågor och kommentarer kring det som jag har sagt här idag. Uppsatsen i sin helhet finns att läsa på Lunds universitets hemsida. Och jag kan posta en länk. Där kan jag även se till att ni får tillgång till mina kontaktuppgifter. För jag pratar väldigt gärna mer om det här ämnet. Tack så mycket för idag.